Hei tid, så det atter her vi har nødgen parste av Gjerstamål, og vi det Anja Hansen som teker opp og redigerer, og Ronny Petersson som teker seg av tog som har vilja å gjøre, Paul Færre, og så selv Daniel Adol Jakobsen. Og vi som sagt, vi holdt vi en parste av Gjerstamål, så jeg får spørre Paul hva du ligger hånda hjertet i det. Ja, jeg var og vi tjej for at en. Og det var Ime som kom fram og som valgte vi i samband med de som vidtjej, men særlig hentet en øyne av vidtjene. Jeg som fortalte meg om hvordan størt avverst i de haft av seg det som Peter fikk av vita da han ikke ville ete av de årene djauren og posta som tutsa. Det var en sjøvn han sa. Og jeg tenkte kanskje bare lese det her først. Men det hanker alt sammen. Det hanker sammen vi til henting og i høytningene finner høyre evangeliet. Ja. Som jo han selv var og Caesarea var med oss som Cornelius. Høvesmauer for herlin og kallas det italska. Han var sannhjert av med oss som øtterskot ved øtlen huset høynom. Gav falsen og nekvar almosser og be alltid til god. Han sa skilje sjøvn og nødgjenta tøyman at det noen angelgods som kom inn til hansare og sier vi han, Cornelius. Han startade på han og var ekkliga rattor og sier, hva det herre? Han sier vi han, bøner tøynar og almoser tøynar stittnar opp, så har god minnes det her. Sendt noen akkrament til Joppe, og fa til til Simon som er tilnavnet Peter. Han heldte til til Garvara, og gjør til Simon, og som hever hus ved Kjekven. Ta en angelen, og ta seg vi han var færen fra honom, kattle han til sånn 4 av tjeneren sånn, og en hermann, og gjøtter skod. En av tøymene alltid var han. Og sier tøymene til alt sammalt, og sendte tøyr til Joppe. At det jo forspillet til det som kommer, ta fram alt som kommer, fullkomlig å separere hæsen, som nå henter. Ja, akkurat. Men dagen etter medan heser var av vi, og narska av spøyen for Peter satt av tøyman, og på tætja bia. Han var til ekvelige svenkor og ville ha eta, men han tenner gjør det til fatlan og i borsteritsing. Han sa himmelen åpnan og nekka en så stauran dug delan. Delan nyer bonte vær og i hotnen 4 av tøy, og til vær sukt nyer av hjørna. Og i tøy var det alt forfatt og skryt og gjærerennar og foglar himmelsens. Røttlig av ei til hansara. Røyste Peter, drep og et. Men Peter sværa i minne en så herre. Aldri har vi ete neka vannhøylagt, etla aurønt. Oppa for ære for det i røtten til hansara. Det som god TV rønsa, måste du ikke kalla vannhøylagt. Jeg tenkte trutja ferer, så var det alt for i øytid oppfattet til himmels. Og medan Peter nå ikke visste, hva han skulle også med seg sjøen, og gjerne sier, hva han måtte ha tøya, ta stå mennene i Cornelius seg sendt for posten, ta hadde spurt seg fram til hos Søymenar. Og dette er det som vi valgte vi, en 2 tøymer inne som mannen, og kone hansar og samtaler om. Og han hei nekka særligt å si i samband med det her. Og det skulle vi komme atter til. Men først det her, Daniel, etla tid som lusta, etla sutja. Altså, hva hoksa vi om oss av brått i skriftene, som så beinløyes alt som det skapt ovanfra. Ja. Jeg har ofta stekket via seg her. Ja. Fra søkten her, da.
Og jeg har så sett på at han måten at det sier nægge om hvor så fast grekven vi ui tøy som vi har lært fra bandsbein og vaksen opp og ja. Og det var det som var Peter. Ja. Og for jeg få av Peter at flytta seg ur tøy posisjonene, så er det at han kunne brukes til affæra til den første hedningen. Ja. Så måtte god gjøre noe helt alvorlig vi Peter, så at han skilte. Ja, nu måtte han altså trakka fram, og ikke ble standard i samme sted. Ja, men Antallega. Men det måtte mer til. Ja. Så jeg vil lese etter stått av bråte vågjere, så kjør vi til at jeg tar råpa og spørre om søymen som er tilnavnet Peter helt til her, og medan når Peter hoksa om sjøvnene, sier han til vi han. Så nå er det et råman fra. Ja. Trutcher men løyt etter til her. Røyste for åman og fær vi tøymon, åttan at ivast, då jeg har sendt tøyr. Og så for Peter åman til mennene sier, det han ut i løyt etter, av hver grunn til det kommer hian. Så svær av Cornelius høvsmed og rattvismed, som øtta skot, og jeg vil gav han vittnesbord fra Øtlund jødafølsen, fikk fra høyleven ønkle på at han skulle håndta til tilsyn, og høyre hva to hever å si. Så blir han der kommet inn, og tar just her til notten, og så framvei, så, som høyre til jeg ser kvultene som vi tarva, at han har ikke så lengt. Ja, alt at det her måtte til fire få av Peter, at altså, det var fullkomlig avhoksante at Peter som jøte skulle fære inn til en heitning. Selv om det ikke nøkker år at han har kvitt sånt det hette henter. Jeg har alltid at onker sagt at det kan gå på en 20 år. Ok, ja. Åren hette her henter. Ja. Og til å si her er en samkomma bare av jøten som kommet til trygg, va? Og de har haft øyla torsførst vi at släppa lovene. Ja, men det stender også til at det skulle først være for jøtnån, og så for samverjon, og så ut til løytningene, ja. Til akkurat det, så her var nok alt som det skulle være. Ja. Men nu tog ju så kommen. Ja, nettopp. Och det skulle virkelig något till. Och Peter slapp så sajten till så jag sajten. Han slapp svära för sig kvar att han virkelig var färden in till en heitninga. Ofta halt jag själv att vi så tog in en vitliv och vi läsa slöjk pratar skrifterna som hette till dömes. Och vi så jag så aktiver han god färden hemlig och vi ser någon värste och vi ser någon anta och hur han färdig att allt det som profeta Åri har sagt ska gänga ut till punkt och prickar alltså. Det ska inte gänga ut. Och tar vi så här läs evangelien så tjär vet hur ofta Jesus tog att röja efter det som var sagt och sätter det på plats. Detta var hänt i det. Och så framvägs. Ja. Och så sitter vi och läsa och det är akkurat som vi har vant oss till att läsa romaner eller så som överlöjkar, körtar till överlöjkar, så hattar man vara något som man släger, eller kvart? Ja, till möjligt. Alltså, jag tycker en vant till åkken som är vuxen upp vid åren, alltså, att särskilt hvis vi bara läser det en omsättningsdag, at det er brott som vi stær og kom blinde på, eller som vi ikke suttja. Vi har hørt og lyst det så ofte, at vi får ikke fætter ut, for vi hører det på en annen måte. Enten leser det i en omsetning, eller onker taler om det, og kommer vi en øre vinkle inn av det. Ja, men at jeg vil ha mest til meg selv om, og jeg ser tilgangtene, som nu var en rättliga lång rockna i öronen. Ja. Och för att man minnes kan man gott säga. Så ankan tøynar, vi kallar det till spänningen färn ur löven. Nej. Att Herren
och att han lönt han som söker han och så framvägs han och fer efter fer rörs ner till hänt man har upplevt det. Jag vet att han öjne och i hese tillgång som gör det till arbete. Och medan han gör det andra arbete och allt fatt samman i en önt. Vi har nog lucklig en änta som vi vill kalla det. Om det så inte var hela hjörnet han inte var så lucklig. Så blev han till himlen, ja. Ja. Och här minns jag nämnde av färre linten i vad som jag nämnde här. Att det verkligen med göra för och så kom en kona till med nattarna i till alla. Och hon hej näka gera. Hon var nog svär inte vid han mannen som eller svär inte vid han konan som är som är hon hej. Alltså tar vår bröver, ja. Kona var systrar och männen var bröver så att hemma, ja. Och hon kommer till mig och låter färdig ut och det är färdig igång och hon ville ha vita från mig om papen var dig eller. Och jag säger, ja han tar ju i 25, sätta vi nog om 800 skifte, ja, 1000 skifte. Och så får han gråta och så säger jag gråta då tror jag att han var kommit in sånt och kvalitet och gör inte om fyra det här som han arbetade. Och hon var så nyaliga och han sagt vi henne gå inte gråta och hon klarade sig om hur så ringte jag var och så säger han bara vi henne fyrtjev. Gå fyrtjev. Tog täver till en lucka löven hon fyrtjeva. Och så fortalte jag om Gustav Brott i allt i en egna hem med att de fyrtjev och för att göra det som har vana göra. Och i hemmen någon som ödlade mest tid. Och blev han samma attor. Och så det att mävren spyr han. Vad är hänt, säger han. Man näka över hänt. Och så säger hon om kvoj. Tog att jag vaskar i trappen upp av loft och tar en som mävren kommer in som viltor. Och säger bär med fyrtjeva och säger hur chansar lov i värre. Samman vi har honom. Och i fyrtjeva så det tar vi alla tøyna. Och att lära till att känna han och fyrtjeva hans han är fyrtjeva i honom. Och tappla han fräströst. Mävren. Fortäller de för mig. Ja. Och så säger de med mig. Och nu fick han inte vita. Jag säger han var inte auto, säger. Och man tror pappa då. Ja. Jag säger han var inte auto. Jag tält vara löje. Jag varste för att han kom in och i himmelen så läser jag om att jag sa det ska vara glädje och i himlen om en centra som vänder vi. Mer än om 95 så inte tar om vändningar. Hon hukte på han med oss. Om det var så där säger hon. Ja, det är många bättre än vit halta. Alltså. Detta vi är sån här okännliga antaliga löven som är kännligt och inte det tryckvante. Det är liv och samfället vi har den. Ja. Ja, fantastiskt. Att det fyra gånger framme. Jag vet att det var pappa. Ja, jag tror också att det kunde Herren bruka pappa till. Alltså. Det så svär han bara. Ja. Att det var hans lov, va? Han var inte ofta på talarstolen annars. Nej, han kan inte. Hon kan inte? Nej. Ja, särskilt. Ja, en av toften var han, hade vi brevbröten i husen till Andreas som tone. Andreas var lyckas som en av tøymon som var vid till att bygga själen och till samkomman blöva. Och ta rösten sig upp att tacka vid brevbröten. Framvinst. Jag vet inte om jag har hört den. Näkla är det för alltså. Ja. Men 1 år. Ja. Och i Jens Lövnon. Ja, nettopp. Ja. Nettopp. Det är att det löve som är liv och ljusnån är av vilja gods. Det kan inte annat än bara siktningsvis. Det ser sig själv. Akkurat, ja. Det är väl det som är, ja. Och här så allt det här vill det häftas ju på i Peter. Allt det gamla som han helt så när om och av och det har gått utvalt av folk att göra det så framvägs. Det måste vi inte. Det är antaliga folkgods som vi nu talar om. Ja. Som inte har det snöj med tid. Men
borgerskap råkar i himlen, och här nu vantar vi oss som frälsare Herren Jesus Kristus som skal omskapa virelösa likam och göra att alla sån och dårda likam. Efter kraften som han viskar vid, eller som viskar i Jakob. Hon är långt och här. Till av röjt också. Ja. Det är helt säkert. Men hvis vi nu väntar efter det som är nämnt i samband med det som heter med av den helt jag talar så störst till han. Det var egentlig avhåverst at lusta etter, tog jeg at det stendet her i vers 24, og neste dagen kom tar til Caesarea, han står for oss åt dagen etter. Og Cornelius boi etter Taimon, og hei kattla skilfalsk søyt og nast og vinersøynar skjerman. Da Peter nu kom inn, for Cornelius møt jo noen fattelig 4 føtransere og tilbe han. Men Peter røste han opp og sier, røste oss nye mennesker. Og samtalande vi han för han in här han fann mång sammankom. Han säger vid dig, tid vita själv hur sömligt mannen som gör er av oss fällskap vi näkrarna och ärar sjå ettla färre in till hansara. Men när har vi god vust att det skall inte människa kalla vannhöjlagt ettla orrönt. Det som jag har fortalt om, jag ska inte fortälja vad det är. Men hur så störst och inte tala i tillsyn. Det är han som var en tryggvante skulle vittna om Jesus. Skulle vinna människor så måtte han lära detta. Inte människa kalla vannhöjlagt eller orönt. Nej, akkurat. Danskar har ett uttryck som de kallar för beröringsangst. Det säger man tar inte komma nära. Ja. Och det var det som Peter så heje är i åren dessa sjön här. Men så kunde han nå Cornelius och ta falschen här. Ja. Om han blev vi hålla fast vid det här så kallade beröringsangsta. För honom var det så människorna det var alltså vannhejlöv. Ja. Intill god fortäller om det att det som är här rensa. Ja. Måste du kalla vannheilat och han så det står så inte beines akkurat på tammatan här åren men Peter finns ju på NGV tar han säger akkurat det men mer hever god vust akkurat att jag ska inte människa kalla vannheilat eller orent att det öjla stärskor ja och vi tar vissla bruk för det där eisne tog hur så kunde vi komma till människor vid det gåva bådskapen om vi och jag hjärsta halta att vi kommer till er orange. Det är omöjligt. Nej, det är omöjligt. Det är lätt inte göra. Det är lätt inte göra. Nej. Och man tar han säger att man inte människa. Inte, nej. Alltså, hur snäck vi är så till? Och det är talan om alla människor att göra. Ja. Det är inte talan om bara nöker alltså. Det är inte undantids. Nej, inte undantids. Det är det som... Ja. Som det var det som han lägger så ölen dent och han hesner med avren tog att han hej finns det alltid att vita alltså. Ja. Ja. Akkurat. Det är ja. Nej, jag har att det här är alltså det är några ting alltså nu jag satt man att det är något som stinker fram ur. Ja. Det skär fram ur och det här är så en av timon. Så det här är vi till att samkomman flyter sig. Ja. Det är ett god flyter samkomna. Ja, god flyter samkomna. Det är inte flyter det alltså stacken kör samkomna, men flyter samkomna. Ja. Själva. En och i så tror Ja. Bara framåt undan så är det äckvislig händning fram till Stefanos vid Steinaura. Ja. Och han får fyllingen kommer då. Och det var ett spjatt runt om alltså alla möjliga städer och utan apostlarna själva ja. Och tog alltså tar var värran här i Jerusalem. Men nu så Peter kom till Joppe. Tar bojen efter honom. Han är kallad. Ja. Är så. Ja. Och man är så. Helt visst. Men det som han så säger här halt så eller domlet. Att han har sagt att det är att han ska inte för sig, men nu är han inte vannhållare eller orönor.
Og tog sett jeg mig heller ikke mot til å komme. Det sier nok sånn jeg. Ja, Han heiser vært mot til åren. akkurat. Ta jeg fikk på, og nå så spyr han etter her. Og nå spyr jeg tikkum. Av hver grunn til at de sendt på etter mer. Ta svære i Cornelius, for det 4 døven, så får han vita fra Cornelius, akkurat hvordan det gikk fyrir seg, og hvordan Herren, etter angelen be han, senda på til Joppe etter Peter. Ja? Altså, jeg alltid hette en sorry, ta flyte så vel, han sier, ta svære Cornelius, for det 4 døven, så gjerne be i huset møgnen, det var just hesa tøyene, nødvendig tøymann, og ta stå med vår og skuinande klæver framman fyrir mer. Han sier Cornelius, bøn tøyner hård, og almos og tøyner i minne for Jarsangos. Send tøy på til Joppe, og let Søymen som høver til navnet Peter kalla til tøyn. Han helder til i huset Søymen av Garvara, vi kjekkven, han skal tala til tøyn da han kommer. Og tøy sendte jeg vita sama på til tøyn, og tøy gjør det vel at du komst, og nå vi alt stad til for jeg som Guds høyr alt det to hever finnes på om av Herren. Og ta let Peter opp munnen og sier, nå sånn er av sånn at god gjør ikke manna mål, men at du kvarje tjau teker han i møte tog som møttast han og gjør rettvise. Året han sendte ut til Osres menn, tar han ved Jesus Kristus som Herre i aldra kunngjørte fri evangelium. Det året kjenner tid, det som uterfärder om allt Judea, etter at det börjar i Galilea, at han har døpen i Johannes Bredkai. Om Jesus og Nazaret, hvordan god salva i han vi har i andanon, og kraft, han som gikk om og gjør det vel, og grøt i ødel, og djevelen finnes jo valgt han, tog god var vi hon. Videre vittne om alt det han gjør det, bæg ut om landjøtene og Jerusalem. Han drev på tår hångt til han og tre, men god drøste han opp, og tria dagen og gav honom at åpenbæra seg for ødlom falkenom. Ikke for ødlom falkenom, men for vittnen i framman undan var valgt av gode, for okkon og jaut og drukk og sammen med honom, etter at han var risen opp fra mot deg, og så framvis, etter så lengt. Jeg har alltid hatt så øyne standande, at hoksa, at det ikke skjønnløyker. Nei. Sannhet. Nei. Skjønnløyker deier. Så han taler om nekka som vi Ja, men man kan si at han er sjånen. Ja, sjånen. Hon ikke deg. Nei, hon ikke deg, ja. Nei. Og Gud brukar alt. Ja. Gud brukar alt. Jeg har også sagt at Jesus, han spalte i eisen sjånleik. Han møter tegnet som fær til Emmaus, ja. Og der vil han komme inn. Ja. Ta leter han som om han atta seg uger, ja. og det er faktisk teit bra opp at det er mer oppsettere på afonen, ja, og så fer han sjånleik inn. Ja. Det var ui atlanen. Ja. Men enda malet var nekka veriligt, bare ikke Jesus gjør. Ja. Altså, han vil komme til chattene, ja. Og til det samme viser her sjånen i her, ja. Som på en måte en slag av sjånleik, et drama som såles, ja. Men det er et enda mal. Ja. Det var ikke til for sånne ekne skilt, da. Nei, slett ikke. Nei, det er øyne til, ja. Det man også, man minnes til løyvene til seg selv, og yngre døven, og da man kom til fjerde utan å øttes alle stedene, ja. Etter man fjerde alle stedene utan å øttes, da jeg kom ut av kyrkje til øyne ferien her. Vi baten og fjerde så bøyne løy rundt i husene, så vi skulle ta en møte, ja. Og så kom jeg inn til disse følelsene her, og hun sitter så frialig, og vinter vi vinter i, og med gånger her av gulven, og taktisk mer så at hon heier det så underfullt. Hon setter bant fri, ja. Ja, nettopp. Men han heier det minne godt. Og jeg kom jo en eierblikke ta i
och han nog inte heter så gott då. Och så sätter han kratchen i någonting så jag bara framför mig och säger vi mer god och glömt sig. Det som är det, no? Och jag säger tappar inte till. God kan inte glömma till, säger vi han. Och så varst du till, säger han. Och så färger Jesajas något fjör till. Man kvinna glömma brösta på allt sånt, så vi skulle inte luftsvård sögn. Om så var att här konto glöm, så glöm vi inte till. Och så minns det jag gör det till, så hick, säger rätt under händerna fram, och han huggde i händerna, så här är jag inte mäster av en älter till krossen. Men hick, säger Jesus vid det och i det. Och i båda händer mojnar har vi rest till. Och han säger med, jag säger till. Och så hände det. Ja. Alltså det var störst. Jag tänkte inte att det kunde hända på händarmaten. Och han bröktes totalt. Han ville inte att det skulle färre ut och vi skulle få äta och sätta. Jag säger, nej, vi har ett litet möte här under Särbantjet, eller hos det här. Och de satt och bär på loften och lufta. Så frialig. Och jag var samman vi har någon gola sen. Och så får vi in, han är inte inne här, så får vi in och var samman vitt om att han. Ja. Att han frier Jesus ska. Ja, fantastiskt. Kvila som är okänd värld, och jag ser lögen var det nu tog ju morgonsekretär. Så tjänko 2 år. Och nu ger jag en länka så har vi stått där. Och jag kom ut efter om samma tog, jag tänkte slett på att det kom om samma tog, jag kom samma där, och samma klockoslett så tror jag in till. Jag sa konna, så jag hörst framan lontarna med mig var färden, och jag klarar inte att komma, fällt ju hånden där. Och så säger vi henne att jag kommer in känna till med Paul Ferra. Kan jag glömma han, säger jag. Jag kom in i steg, jag kom in. Nej, säger hon. Hållde på klockan är det samma som tid och kom först. Det var det den samma. Och 2 år är det runden akkurat nu, så jag inte komst in. Det är mäveren blev en annan mäver, säger. Särskilt. Ja. Ja. Och hette är ett livande åre på som bröter människor görs. Som bröter människor, ja. Och tog katt det inte en självlökare. Alltså det är lov. Nej, självande till. Alltså det är bara tog jag sig. Ja. Det är självlökare. Nej. Och jag har inte lov att spela självlökvis ner. Nej. Eller jag säger något som är det var det som har vittnat om han. Nu var han färden. Ja. 2 år att han och jag knappt gått det. Och nu satt hon här och kunde pröjsa den. Ja. Och så tog Daniel detta tid att den band över bunten som här till Cornelius. Ta minn mig att då jag sålas Herren. Han arbetar att innan vi människan och jökna människor. Ja. Till människor. Ja. Det han har någon annan arbete vi. Nej, alltså det är man lag mest till eisen här. Det är kvui brukt kvui sei angelen at last Marvin skuinande klavon som vi så vad halda vi en angel. Ja. Kvui kunde göra han inte evangelie för Cornelius. Nej, han ville ha han ska ha fäder Peter. Så länge kunde jag färra. Och men ta mot Peter till för jag kunde göra evangelie. Ja. Och vi hörde ju om färdliga omvändningar det är ganska sälja det muslimska hemmen och kvar i Herren åpenbarar sig beinlas för människorna. Men det som finns i hedningen, han måste höra året fra en människa, fra en jöta. Fra en jöta. Ja. Grunden var Peter utvalder till det, så att han skulle få liklamar till. Ja. Det är något som värsligt vi ödelnästen som vi träffas om. Ja. Jo, men jeg tenkte på nesten enden, og jeg ser her talene til Petra. Ja. Og han sier dem at jeg kan lykke til at kanskje uge til her etter fra vers 9, han sier at vi er vittne om alt, og han gjør det, bare ut om landgjøtene, sånn som Jesus, og i Jerusalem, han drar på der, hongt han at seg,
Men god reiste han opp 3 dagen og gav henne åpenbæra seg, ikke for ødel falsknån, men for vittnån framan under vår valg av gode, 4 okken i åt og drukke sammen med henne etter at han var risen opp fra henne deg. Og han gav okken på om å prætika for falsknån, og vittna at han henne av gode sette domar i livande deg. Og nu kommer faktisk essenseren ui tog som Peter kommer vi. Ja. Honom gjeva alle profetane tann vittnesbord, at hver tann ui trur og han fær 4 gjeving syndana vi navne hansara. Og nu hender undre. Ja. Ta i han nevner 4 gjeving syndana. Så stender at medan Peter enn tala i hese år, fall heila i anden av ødelig år i hørte, alle henne omskårende tryggvande som vi Peter var komne var ekvile bilsner, at gava heila i andans var uthelt i hetningene vi, tog tar hørte til tala i tungen og størlige prysa gode, og ta teker han så konkluderer Peter, at ta tok Peter til året og sier, kan neka skyte her som vattnet, at de skulle ikke være døpt, de som tog, hava finnje heila i andan lukavel som vit, og han bei at de skulle være døpt i navnet Jesu Kristus, de bør ikke stekke henne gradere. Men det som slår meg ta i Elisa, jeg vet ikke hvordan det er 100 ferner, men jeg vet ikke om det er 100 ferner, det skal ikke skje, men det er atter og atter og atter, knappelig så gongt opp for meg, at ta i han kommer inn av 4 syndene, ta henter det til under her, at heila i anden sakatila, og hadde vært jo akkurat det som han har sagt, vi lærer som leser Lukas 24, ja, at han sendte der ut at kun gjøre evangeliet, at faktisk er proklamere seg her 4 djøvingsene. Og til det som Paulus gjør, vi synes at det er en ærestes eisende, det er alltid han kom ut i 13. kapittelet. Ja, altså. Ta han kommer akkurat her, ta hentet nega vi hetningen, som gjør at nå er faktisk missionen fullført i her som sambanden her. Og det er så akkurat det. Og at det er uttrykket 4 djeving syndene er et uttrykk, at syndene 4 djeving hver rett vil det så vente, som vi har hørt så ofte. Men ta i det ganger opp 4. Ja. Det er som lort der nå, hvis ikke vi gjør det før, ta hender det under. Ta kommer Herren vi heila i andan tiltun. Og det er helt, det er så størst. Akkurat som du fortalte om han det her mannen, han der gamla mannen her. Altså. Det er det at jeg hadde akkurat det samme og til personlige tjenest. Ja. Det du kommer inn til folk. Ja. Og til sitte og prate sammen, og det har vært sagt så løy som det har vært sagt i en samtale. Det er ikke ofte ikke som i en tale, Nei. Og så plutselig så er det her. Og tog han stanke, og han bare undrer selv, til Paulus sier at jeg planta i, og Apollos vattna i, og god gav vokst, altså. Ja. Altså, det som tar livande i året gjør det sitt verk. Ja. Og kan det ikke være mer livande enn 24 syndene? Det er han ikke mer livande. Det er ikke, altså, og det er, altså, jeg må bare si at det er mitt haksta innskje, altså, vi ødlån som vi gjør. Det er at mennesker skal få lov til å oppleve verilig at syndet langt er 4G. Og er du som kanskje kjente åtrykkan, og bare hukser om alt det skaiva du gjørst. Og det er ikke ødlån, det er lagt sammen, så er ønsken av å kunne tale av toga, men i ødlån hesson, så kunne vi, akkurat som Peter gjør det her, fortelle til her, at ødel tøynsint er 4G. Hon er fullkomlig stryk ut. Hon kommer ångan til 4 enn det etter. Hon er til langt. Men det er så hitt som vi nevnte, og som han sier her, som jeg ser med over noe som var så opptatt vi. Ikke mennesker kattler eurønt eller vannhøylagt. Ikke mennesker. Altså, det vil si at det bor fra at her er 24 syndene til nasta. Ja. Så det er god til just verste så
Han ikke bælt bare for sin drokkere, men for sin alls heimsins. Det det samme, ikke sant? Ja, det det samme. Her kommer det fram. Ja. Han bælt for sin alls heimsins. Og ikke en annen. Helt utroligt. Ja, og eisen at det her, og i 17. Korint, at god tilroknar ikke heimen noen synder terra langere. Men det verste man være helt utroliga fullkjørs. Ja. Alltså om kjente bruker så har då. Att det är otroliga fullkjørs. Men alltså, det mest man alla tøyna till vi till att allt är så otroligt. Men netto till otroliga, det är värst. Ja. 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 Det är god trygg för det. Så. Ja. Det god sann åra. Det är sann åra, ja. Og det som han hever sagt, det kan ønsken brøyda. Ønsken kan brøyda det. Nej. Og det er så siktene, å få vite faktisk fra hon og sjølven, fra året hans her, og vi hele andan, å få vite det at min synd utstrykket. Det är självan det är god i rantena och år i Kristus och vi kunde vänta till vad vi vill och nämna vad vi vill. Allt är rätt alltså. Ja. Och inte kunde vi vara för åtta. Nej. Så det är så gott. Ja. Det är helt sikkert. Men så kommer fortsättelse här. Och det nästa kapitel om. Ja. Tog ett era Peter blir sannförd. Ja, han är det. Men så ständer det här att apostlarna och bröderna som Judea var finkna fratta att eisne heidningander hade tidju i Orgods. Ta i Peter som kom ner till Jerusalem sette tar som omskorner var et honom och sötte. Tog fort in till omskorna män och atst vittheimon. Og ta for Petra greia at han fra Øtlen, kvarjon undan øren fra Brian av, han sier. Og så forteller han hem søvn her. Så vi sykja til at det var ikke bare for Petra skuld, at god måtte gjøre oss her øyne åpenberingsene, så veldig sjånene, og alt det, men om Peter var ja, for jeg bruker et år vaklande her, hvis han får ivast av motstånd han fikk, men det var så kraftigt det som han har upplevt. Begge sjånen, og ursligt av tog at han kommer inn til heitningarna og kunnjer den evangeliet. Det tar seg først det er god åpenberes for hånden og vi som det utgjør noen og alt tog, og han har det igjen til alle. Og så det som alt er skjermen her. Ja. Og stærfest hvert annars. Ja. Altså her hadde han måttet til tog at vi så øyelig imesk, og så vi teka bare til Peter og Paulus, så var det helt øyelig imesk. Det var bare mennesker, og Peter hei virkelig bruk for seg her sjånene, til at annars hei det at han nå kom atter fra Cornelius, som sier Johannes, så hei han vært vaklande, så hei han ikke talt motstående, og så hei det vært slinker i valsen, kan man säga. Men jeg tog god, og så nei, hei givet det så kraftigt, så var han ikke slinker i valsen. Men Peter var en menneske. Ja. Tog vi suttja i Galaterbraunen her, at nå, det så noen år siden, ja, han sammen vi Paulus og Barnabas her, og i Antiochia, man forteller i Galaterbraunen, så huggat det seg her, og at det her vi eta, det er så omedelig stor tøytning for jødene, hva man åt sammen via. Du åt ikke sammen via heitningen, og det var det som du hykker i Lukas 15, så sa det at det var kritikkeren fra jødene, og i måte Jesus, at han sammen vid tottland, han eter sammen vid dem, han teker måter synderen og tottland, og eter sammen vid dem. Og ta etter så det her i Antiochia, Peter og Paulus og Barnabas og en rikva av frelston heitningon, for jeg sier det på samme måte, eller som jeg også pleier å si, messianskon heitningon, så alt fint, inntil det kommer nærkere fra Jakob ur Jerusalem, og vil jeg forlange til at disse heitningene som kom til å sikre Jesus, at det er ikke nok, det må omkjøres og halde lovene,
och ta backa Peter. Det är en öjla stark händing alltså. Hon vill själdan hon vill inte så ofta omtalas som händan här förra så vidare vi hållt vi. Men hon är akkurat lika viktig. Nu kommer slinker i valsen till Petra. Och i stegen 4 att halt av fram som om inte var hänt så drev han sig undan att äta samma vid den hedninga kristna. Men så nu är Paulus här, han är ett annat kaliber. Han är väldigt så, alltså han har haft en helt av färdliga kraftiga upplevelse av Herren som gör till att han är övergivet så fullkomliga till evangeliet. Han vill inte ha vid loven att göra långt. Inte. Och tog ständer han här och han talar av Petra. Och Peter far faktiskt av att vita från Paulus här. Och Paulus kallar han, eller han kallar han inte, men han förklarar runt det att färman som en tryggvante, till sjående med mest samband vi götar, men från att tryggva Kristus att till att halda lovna, så är man lovbrådare. Och lovbrådare till att faktiskt samma år som syntar, ja. Så och som du säger, Janne, att det hänger allt samman. Att det hänger samman. Ja. Men då är det i öron kapitel av brevna. Då är vi där och av naturgötare, inte syntarare, höjtnare att sidan vers 15. Men av det har vi vita människor vill inte rätt förstört av lovverskon. Men vi trycker Jesus Kristus. Så här var vi då som tror på Kristus Jesus. För att vi kunde vara rätt förstörda, vi trycker på Kristus. Och inte av lovverskon. Då jag lovverskon var inte allt rätt förstörd. Och så grönar han till sina bara ut. Och hade vi ända natt som man säger här i Jörgen kapitel, ja. Där han säger det så årene, tog är det vi lovene dejer från lovene. För att jag ska leva för det god. Alltså det, att han vill lovene dejer från lovene. Ja. Och är det krossfästet vid Kristus. Och nu är det inte längre som lever, när Kristus lever i mer. Och livet som är nu lever i halten, och livet trunner av sån gods, som älskar i mig och gav sig själva för mig. Jeg sitter ikke nøye gods og gjelte, då vi fast rettvis vil ha, så jo Kristus deier til åndsjes, det er det han sier. Ja. Det är akkurat det, och det som är så, det är så störst där då. Och det är virkelig störst att Paulus håller fast vid sannleggen her, ja. Og jeg vet ikke hvordan Peter har tist opp akkurat til løtene ble sett på plass av en som etter tegnene man skulle tro var neglagse enn Peter. Det sier Paulus om seg selv at han ikke mer et avfullbord foster av kattla. Han stender attester av apostelen, at han hever li etter samkomgodsa. Jo. Og på tammaten så burde det, var det ikke rett, altså ville vi sagt rent menneskenslig at Paulus setter Peter på plassa. Men sedan så jag det går till att Peter tekta gott upp. Så han säger och han nämner Paulus och i breven som han älskar jag bror. Ja, passar. Och det är att han har upplevt det som han upplever här i Antiochia. Jag vet bara det är snö igen, va? Ja, det är bättre, ja. Alltså det har ju helt lagt. Och det är det som vi är så. Jag går snart. Ja. Akkurat, ja. Och det kan ungen bröta. Ja. Nej. Men hindvägen så är det inte ögonar. Och jag har alltid helt det tar ögonar när det har hjälpt mig att vojar. Och nekva mat. Ja, det gör det snart. Och ölen nekva mat. Det skapar den där dynamiken, va? Ja. Det är det som är. Ja. Du förstår nog inte konstvisen här. Avgående någon, mellan Peter och Paulus, som bara var lika halvhjärstad. Ja. Så har jag långt varit färden i apostelsson natter, och nej, att det är i apostelsson natter, där framme i apostelsson. Ja, nu får det inte fram akkurat nu. Jag har tog konstväsen här,
Men det är också otroligt avvärst att läsa. Ja, för att det bara vi jag har lyckats sagt att jag säger den här sambanden. Nu vet jag inte om vi skulle göra det henne ju, va? Det är ju förra Timoteusbrevet kapitel 2. Ja. Och det är väl mer en så väldigt skickning att titta fram i samband med det här som vi nu har haft. Ja. Och då är jag säga fra hur det vi fällt med vi fri och glädje. Det kom också fram när vi var signa på. Det är möten vi tar signa på. Ja. Jag hörde att du har lust här. Ja. Och det är förra Timoteusbrev och det är kapitel 2. Och det vill vi hetta att göra. Som Patadol fortalte, han bor nere under Krøyna och familjerna. Det kom kjøren for Nathankrutz. Så han var med en torskarna här och Danmark var här sett. Och han har alltid så väldigt gott samband med alla evangeliska samkommer i Tyskland. Lika mycket kvar det först. Så kunde du vänta där på Patadol. Så visste han akkurat. Och varst du kvar han heter? Nej. Det var att under Krøynon. Det var den nekra evangeliska samkommer och nekvara trätt om allt Tyskland. Som bara praktiserar och förra till Mosberg kapitel 2. Och i samband med Hitler. Ja. Ja, och han sa det. Du här ständigt det i första verset. Att amenen nu första av ötlån om att böner, akatlaner, förböner, tackargerer, vill heltnar för ötlån människor. För kongen och ötlån i högter sett. För jag vet kunna, nu kommer det, för jag vet kunna liva stilt och frialigt liv. Och i gottsätta. Liv i ötlån gottsätta och sipröje hette gode frälsare okkara gott och täckligt. Honom som vet att öll människor skulle vara frälst och komma att känna sannolikan. Tog en god och en mittlen god och människa, Kristus Jesus, som gav sig självan till lösskjalt för öll till vittnesbord att ha i syne. Och jag minns det på att du fortalt mig det här, att alla de här samkomnar fingo fri. Tar sig inte spioner in, jag vet att sitta här, bara för jag vet om det var möter Hitler, och det här var inte ett år om näk. Det bara gör det som året säger, för att de skulle leva stilt och fredligt liv, och att Herren kunde vinna människor, och jag något här, och de sloppade ha möter frukt. Okej, ja. Men hinne, det gick inte, det som vänster emot. Och jag har alltid vet nu, tacka detta som vi har haft åren. Ja. Och för att in och i hälsovirskjefterna, säger det inte nek. Jo. Helt otroligt att säga nek. Det gör det. Om hur vi som Guds antaliga folk, som inte har borgerskap här, alltså det antaliga människor har inte borgerskap här. Vi tar det, alltså vi vet det känligt och... Vi tar det så långt som det är här. Så långt som det är här. Men borgerskap är i himlen, och här vantar vi som frälsare, Herren Jesus Kristus, som ska ompröjta virläsa lika makar och köta luktorta lika med så in. Det är det vi vantar. Och detta kommer fram för med fer efter fer så sista tøyna, och särskilt här och han sekna på. Hvordan kunne vi få fri ved å krutjast? Nej, det är det. Det var så ikke nekker ekta fri, altså. Nej. Det er han som vinner fær fri. Nej, Det är helt säkert visst. Det är. Så den frier som vi tar oss om i det, alltså, hentan det som frieren, alltså, at vi skulle leva stilt og frialigt liv, og i ötlun godsøtta og siprøye. Og vi gjør det vi at fyrst av ötlun at bøner, akatlaner, forbøner, takkargerer hiltlan fyrir ötlun menneskjon, fyrir kongen og ötlun vi høgter sett, fyrir at vi kunne leva stilt og frialigt liv i ötlun godsøtta og siprøye.
hette god til frelser og godt og testligt. Han som ville at mennesker skulle være frelst. Ja, ja. Det är så akkurat det. Och det här är så väverande. Och det här som vi har. Ja. Vi har inte något annat. Jag vet inte vad jag ska säga för öppna i sådana samband. Men Nej. Men det är liv som vi kallar det till att djävulen heimen. Ja. Vi är ljus heimsens. Ja. Och vi är saltgärare. Och det är vi inte akkurat i kraft av våra första principen. Eller våra rättvisekänsla. Men vi är det faktiskt bära. Og jeg sier ennå for at bæra og i kraft av tøy løyve som han lever i okken. Ja. Altså, det er i grunden til løyve som han lever i okken, som han nå trever fram. Ja, og jeg skal så legge mest til eisen her, i måte som vi tar seg om Johanna, og her sier han at han ikke menneske skal kalle vannheilat, og her sier han at forbønder takker over Hilna 4 ödlon människan. Ja. Så vi söker hur vitt fävnande Guds nöje är. Och vi kunde kanske sätta navna. Nu nämnde du Hitler och vi kunde sätta navna i tydligen det är personer som är framme, ja. Och vi söker att här ofta alltså lukas som önskapen självan och så är framtracka där är ja. Men det er ikke tog at hei sjálfur, ja, det er som oftast men at hei sjálfur under mer enn andre mennesker, men det kommer på en avheldig måte at være brukter av ønskapene. Men Guds frelse røkker eisen disse personene her, som vi talte være uimynden av ønskapene i heimen der. Og det har vi øyelig torsførst via uimynden, men så kunne vi også om hvordan det første tryggvann til høttet da, ta i Paulus kjem atter til Jerusalem, som en ombrøtte personer, og det er rettsta. Det er helt så lengt vekk fra noen, og det er helt til at Paulus spalte sjånleik, for å lumpa deg, nå spalte han av å bli en tryggvann, ja, for å lumpa deg, ja. Men så kom Barnabas kjem så inn i bøylet her, og han tror Paulus, og aller helst hever Barnabas finnes en åpenbering som vi ikke leser om. På en eller annen måte hever hele andre sannførstand om at han skal fære og presentere Paulus og hans sjøve fire apostlene. Og da han så har gjort det, så var han godtidgen, og så stendte han gikk inn i utsattheimene. Så at det var et veldig litt løyve. Men man kan nesten si at Paulus var en tatøyere enn Hitler, eller Putin, eller hva navn vi ser da. Ja. Men hos nei møtte jo noen, da. Men det som er tarvet, sånn jeg sjølver, og i øtlens roløkene som hever vært, og øtlene som mennesker av liv og i, så enhet vi Ukraina og alt det der. Ja. Så visste jeg bare av veien at jeg tarvet noe mer enn at jeg kan stå og møte og fire. Det er det vanlige mennesker gjør. Ja. Det er det jeg kan stå og møte og fire, og så halte det vi honom som teier i fire, og møte honom som teier sier i rønta. Og jeg sier da vi herre, jeg tar vi noe mer, jeg vet at du går med inn i året tøynen, det er akkurat dette her. Og så hendte jeg til her at her sier, det kan man lese sier årene her, for at du måtte prøve, lese seg brøvene i kjøkkenen, og det er mest til hva er fyrst av ødel. Fyrst av ødelen, bøner, avkattlener, forbøner, takkagerer, være hiltner for i ødelen, for kongen i ødelen hørte seg, for jeg vid kone, for jeg tog på, kan sliva stilt og frialig lov, og i ødelen godsatt og syprøy, hette gode frelsere tog noen godt og tekst, hon som vil at mennesker være frelst. Ja. Og til å være nekka vid en fri, altså, som fall. Så har hatt Arne. Ikke jo tomt det som skriver stenter. Det sa vi da høysten. Er sånn her? Ja. Ikke tomt det. Og anten, da han løyer åkken inn i hans henter til han tar frien,
som har en sterskor streimer herrans frier, han djupor, han miltor, han reimer, stilt han hjärsta ger, han teker til I nøye, og han brøkkast det om det, og så framveis. Til anten. Ja. Ja. Og han leier halt og tjenestene. Du hever han ikke øttast. Nei. Du hever han ikke leip oppfyrir. Du hever han ikke arbeid av at du helter vi imot. Nei. Det altså jag måste säga jag blir halt kvant Ja. in I rätta krutcher. Ja. Men det som så begynte å komme mer og mer framfyr med vær, så at det her til at ikke bare bia så løsning at andre parten skal vinne, eller at som jeg ikke da, som de fleste av oss som ikke vil hete parten her, at Ukraina skal vinne, det er den parten som undertrykter av fortjentene. Men jeg synes faktisk det å skjønnelige som henter rundt om så maktpersonerna I Russland, så hade jag spelat här. Hade ett antvald, hade andra här myskelsens och himmelrum som Paulus omtalar, som faktiskt utnyttjar dessa personerna här. Och tanken kommer till mig när vi sitter och tar som heter här. Det mest effektiva som kunde hänt. Det var att Putin blev frälst. Akkurat det som jag vill också. Ja. Allvar, alltså, hvis du huxar om var det Nebukadnessar, nej, för var det konkurren här I Babel som blev, ja. Var det Nebukadnessar? Ja. Nej, jo, det var Nebukadnessar, ja. Som god eimuktig, ja. Som var så hastor, men god eimuktig, ja. God eimuktig Paulus, god kan eisne eimuktig Putin. Eisne på en sånn måte, en annan måte enn det vi vanliga menneskeslige huxar om, Det är ju det bästa av öllorna. Ja. Och vi vet ju Paulus säger att det heimer som man nu ser ut, han får gånger. Ja. Det gör han. Ja, det gör han. Och vi vet eisne till att det heimer för som friar hövdingar och I Jesus. Ta ett handtöjen är fullkomna. Ja. Men inte ta, så ska vi göra det här som du nämnde här. Akkurat. Ja. I amen och första av öllon om att böner och akatlan, förböner, tackar djurvare hyllna fyra, öllon människor. Ja. Och så för konkon och för öllon högre sett. Ja. Och alltså det är inte vi ska nästan som det egoistiskt. Men det är det inte. Men han säger för att vi kunna leva stilt och fria liv i öllon godsat och siproja. Och så kommer det här mest avgörande till detta är gode frälsar och gott och täckligt. Ja, alltså hon som vill att människor är frälst, då kommer känna samma. Det är inte alltid lösningen. Ofta är lösningen att kvilla. Ja. Kvill till gode dörrköpta sal. Ja. Såna och det är personligt. Så det är han talar om det som vi död. Men just det personligt så fast du avgåvan av att göra det. Och göra det som en samkommet eller en kyrka vad det säger. Så får att hej som gör det av hjärta avgåvan av Elvisen här. Ja, akkurat. Du vet är så öra lite uppmärksamma på kvart och i han inte brukar för jag valt och jag minns att Kai han plattade jag kattläsa på tingen i Filippran och 8 eller 2 ska lukka nämna att det är en vidgevast. Jag har alltid det i 2. Det var sån sinnala Kristus här, ja. Ja. Ja, nettopp akkurat her. Han sier her i vers 12, «Anså tid og jeg elsker av mine, alt vi har vært lojen. Så arbeid ikke best som tar var tjatikkon, men oppa til nekmar nu, ikke tjatikkon vi øtt og bivan oppa frelsetikkara. Og så sier han, «Tøy god er tann som virkar utikkon, bæja vilja virka til gava vilja søgnen.» Så sier han, «Gjeri alt, åttan är knarra och åttan att ivast. Att knarra och ivast kallar i Kai och Hansen för väldiga risar. Ja. Som härja och in och i åkon.
Men tar at ånga rett til det, tog vi skulle gjøre alt åttan tar, åttan av knarr, åttan av tivast, så vi kunne være løytaleis og røyn, avlastande bøttengods mitt og i rengvarkar i overgjær i att, så vi viser okkur mittlen torra som himmelja oss i heimno. Ja. Og det ber ikke til å vise seg som himmelja oss i heimno, hvis vi selv og engasjerer jo i ødlom bare fire møte og tenker så stå ut fra tog, ja. Jeg hadde det så underfullt at det her tilstandren, da han samsvarar vi støvna vi tar i Kristus for god til at her alltid fri og her alltid glede. Her omkant dine frustrasjoner utla neka. Her alt bare stilt om plan, ja. Og det kunne vi leva etter snaren og nu, for at det måtte bra kapitel 2. Og stilt og fri alle lov, at de godt satt til seg prøy. Og snytt det, Ja. og til alle tøyer som vi er her, ja. At det var det. Ja. Kan du be en bønns av Jakob? Herre, vi tackar för dessa lötna och inte varit bättre än tog oss avfullkomner vid er och det kämt lätta. Jag talar rätt om det. Men du ser långre än vit och du ser in och hjärtstockare. Du ser hur så fäckner la fejen vid vilja. Att detta kan spröja sig ut till och landsmän och utom heimen. Til alle mennesker kan to er mentra gjøre, og to gjerst åttan, næka som helst. Åttan å spyrja nækran, så gjerst du til han som vi ber til om. Vi blir stilt og fria liv i okker egna salarløyve, og som vi sangre sier, salmoen, kviler, og ut er herre best, og herre kvart er godt. Så signa okkon som vi enda hessa sending, og takk for den nøye du gavst, og takk for hessa kære og ødle, letts deg tøyne hånd, og for dette versk, og i Jesu navn, amen. Amen. Så var hessen parsten av Gjerstamal kommet at enda, og vi færre at takka for okkon og vi Anja Hansen, som tek seg av å takka opp og redigere, og Ronny Petersson, som tek seg av at du som jeg vil gjøre, Paul Ferre og jeg selv Daniel Adol Jakobsen, 1000 takk for hesfer. Og lad meg en for nevne til at pastor av Gjerstamal som her var vært, jeg suttet av YouTube, og Iktus Sjønvars, hvis du leiter her. Og denne pastoren kommer eisen her, og han kommer eisen å være senter i Skjei, kristelig kringkvarp. En for 1000 takk for hesfer.